Okej, dags att börja dagens föreläsning. Jag har valt att huvudsakligen fokusera på Haskell och live-kodning och numeriska typklasser och sånt idag, baserat på en hel del frågor jag har fått både på övningspass och på per e-post. Så att vi sätter igång. Planen här är att implementera de numeriska typklasserna som finns i modulen Algebra, som finns inlänkad från labben. Och det är alltså additive och framåt. Och jag tänkte samtidigt göra en del kommentarer och försöka se vilka felmeddelanden vi stöter på och hur man kommer runt dem. Så första steget är att implementera klassen additive. Det är alltså jag har öppnat den här modulen utan att ha några numeriska typklasser i scope så att säga. Jag har sett till att inte importera preludens numeriska typklasser. Så därför så har vi ingen addition och ingenting sånt här just nu om man inte specifikt importerar dem. Så additive är en klass med två operationer. Zero är en väldigt enkel operation och plus då, som är a till a till a. Och om jag nu laddar in den här filen och går över till det här fönstret och försöker se vad är zero för någonting, och då säger den no instance for additive. Så det betyder att än så länge så har jag en typklass, men det finns ingen typ som uppfyller det villkoret. Om man ser typklassen här som en mängd av typer, så mängden additive är nu tom. Så att den mängden är tom betyder att visst, jag kan skriva zero, men den kommer inte förstå vad jag menar med det, så det finns inga värden som uppfyller det. Det är inga typer som uppfyller det. Så att det här vill vi ju naturligtvis fixa, så vi kan ju börja med att skriva en instansdeklaration. Instance additive, och jag har tagit mig friheten att definiera real här uppe. Och då som vanligt när man ska göra en instansdeklaration så måste man tala om hur man implementerar zero och hur man implementerar plus. Så jag kan säga här zero lika med zero r för real och plus är lika med add for real. Försöker jag ladda in den här nu så kommer den då ge ett långt felmeddelande och tycka att jag har inte definierat vad zero är och add är, vilket är ju rimligt att tycka, så då behöver jag definiera dem. Och jag kör ju med den här principen i kursen att jag alltid ger ett namn lika med namn i de här instansdeklarationerna. Och det av flera skäl, och ett av skälen är att jag nu tydligt kan ge en typ till den här deklarationen. Så zero är alltså ett värde, och det här, det är ju real som jag instanserat a med, så att det jag kan göra för att rissa ut typen är att säga okej, a här ska vara real, så det betyder att zero är måste vara en real. Och det är ju inte någon jättestort komplicerat värde att implementera, men jag har faktiskt inte heltalen heller strikt sett tillgängliga, eller jag har inte flyttalen tillgängliga, så det jag kan skriva är from integer av heltalet 0. Okej, nu klagar den bara på den andra, nämligen add r, och den är ju då den här typen a till a till a, där a är real. Jag kommer bara skriva här att det är preludens addition. Och den faktiskt som syntaxen på Haskell är, så får man skriva det sådär. Så att här bara hänvisar jag vidare att det finns en addition redan i preluden. Så att det var det första steget. Och nu, om jag nu laddar in detta och skriver zero, då kommer den inte att klaga på att det inte finns någon instans. Istället så kommer den att säga, aha, det finns bara en enda instans. Det måste vara den du menar. Här har vi värdet 0.
Jag kan också skriva andra spännande uttryck som zero plus zero, vilket är inte helt förvånande, också noll. Jag kan inte komma så mycket längre än så när det gäller generella generiska uttryck på den här typen, för jag har bara en nolla och ett plus. Men det är klart, jag kan skriva zero plus from integer 17 och få 17. Okej, det var klassen additive. Vi vill gärna kunna göra mer än bara addition, och nästa operation är subtraktion, och jag kommer att inkludera den här raden också. Den talar alltså om vilken precedensnivå addition har. För senare när jag introducerar multiplikation så är det lätt att man blir lite förvirrad om man inte vet vilken operator som binder starkare. Och på motsvarande sätt så kan jag introducera, eller ja, vi avvaktar tills den finns på plats. I alla fall, klassen additive har bara två operationer, och vill vi kunna göra subtraktion så måste vi gå ett steg till. Och det är en ny klass. Den kallas för addGroup, additive group. Och här har vi då, man kan säga minus som operation, men det är något enklare att göra instanserna om jag istället säger att vi har negate, alltså det unärt minus som operation. Och den vanliga minusoperatorn, alltså infix minus, den är, om jag har en add group, så är den operator från A till A till A. Och jag kan definiera den att x minus y är lika med x plus negate av y. Okej, possible fix add. Den klagar här då att den could deduce additive A. Så vad är det den klagar på nu? Jo, här använder jag addition och negate. Så add group här har bara en enda operation, och med det villkoret så behöver jag lägga till ett till. Och då är det så att normalt sett så ser man add group som en utökning av en additive. Så att istället för, alltså ett alternativ skulle kunna vara att skriva här additive och så vidare som villkor. Men istället så säger vi att vi vill faktiskt utöka klassen additive. Så att addGroup gäller, det finns en superklass här, additive. Så att egentligen så har vi operationerna, vi har detta och, plus och zero. Det är bara de nya operationerna som skrivs in i den här klassen, men den här biten indikerar att de andra också ärvs. Och om vi nu går över och testar igen, då är den nöjd. Nu kan vi alltså definiera ett binärt minus, infix minus, som x plus negate av y. Och då kan vi testa att skriva ett uttryck. Vi kan prova zero minus, minus zero. Och då säger den, aha, no instance for add group. Och det är mycket riktigt så. Jag har introducerat en ny klass, men jag har inte introducerat en ny instans. Så precis som den här instansdeklarationen så behöver jag också ge en instansdeklaration för add group. För real. Och då enligt det givna mönstret så blir det negate r här då. Och jag ger också dess typ. Den ska alltså vara real till real. Och negate r är lika med preludens negate. För det finns redan en negate definierat i Haskell preluden för reella tal. Okej, och nu kan jag skriva då 0 minus 0, eller för den delen from integer 10 minus from integer 5. Och notera att jag behöver alltså inte ha operationen här i typklassen. Jag kan ha negate i typklassen och sen definiera andra operationer som utnyttjar tidigare operationer plus och negate här. Okej, nu har vi då två typklasser, och vardera av dem har ett element i sin mängd, nämligen typen real. Det är ju tråkigt att stoppa där, så vi fortsätter mot att kunna skriva det här uttrycket, R1. Än så länge har vi inte multiplikation, och vi har inte one. Så att innan vi kan implementera detta så behöver vi implementera dessa två operationer. Och då brukar man kalla den klassen för multiplicative. Multiplicative A. Och den har då one som är av typ A, och den har
multiplikation A till A till A. Och dessa operationer i nuläget, bara att de finns, gör att jag kan definiera operationen. Jag kan lägga in den här och tala om att den ska ha en starkare bindning än subtraktion och addition där uppe. Och då bör det gå att öppna den här filen, så att vi kan alltså kolla vad R är. Ja, okej. Okay. Sorry. Vi laddar in den så. Not in scope type of class ring. Ja, just det. Så vi har inte definierat ringen. Så att låt oss, innan vi skriver, innan vi vet vad ring är, så kan vi kan kommentera ut den först och se om den, ja, den fungerar. Och då kan vi fråga istället, vad har R1 för typ? Och då säger den detta. R1 kräver att typen A är multiplikativ. Då har den ett gånger och ett etta. Och dessutom en additive group. Och det var för att vi använde minus. Senare kommer vi att definiera kortformen ring för den här kombinationen. Men vi kan vänta med det. Okej, om jag däremot vill använda den här funktionen, R1 på till exempel 0, då kommer den att klaga att det finns ingen instans för multiplikativ, och det betyder att vi behöver göra en instansdeklaration som tidigare. Så instans multiplikativ real, och den är inte särskilt spännande den heller. Vi har alltså one lika med one real, och vi har gånger lika med mul real. One real är ett reellt tal. Och det är lika med from integer av 1. Och mul är talar real till real till real. Och mul är lika med preludens multiplikation. Så jag definierar hela operatorn på en gång här. Okej, okay, och då borde vi kunna anropa R1 med 0. Okej, okay, R1 på 0 säger 1,0. Varför då? Jo, för vi har alltså 0 minus 1 gånger 0 minus 1. Alltså minus 1 i kvadrat, vilket blir plus 1. Okej, okay, vi har en operation till som man brukar använda i vanlig algebra. Och det är division. Så låt oss ta den på en gång. Och den här klassen som kallas för mullgroup har precis som additive group en superklass, i det här fallet då multiplicative. Så det är alltså en utökning av multiplicative, så förutom one och multiplikation så har vi också en till operation, och den kallar vi för recip. Så recip är alltså 1 genom x, om man säger så. Och med hjälp av den så kan vi definiera division. Så division är för alla typer som är en multiplicative group, så är det en vanlig binär operator. Och x delat med y definieras som x gånger recip av y. Och testar man att detta typcheckar, så ja, gör det. Och då kan jag skriva saker som one delat med one till exempel. Okej. Okay. Jag kan skriva one delat med one, och kanske nu han ni kanske inte se felmeddelandet, men där den säger då att det finns ingen instans. Så även här, det behövs en instansdeklaration som säger att mullgroup, typklassen mullgroup har åtminstone ett värde eller en typ i sig, och det är real. Och den instansen är då att recip är lika med prelude.recip. De här instansdeklarationerna här blir ganska tråkiga, men då klagar den inte, då kan jag dividera ett med ett. Så vid det här laget, så om vi sammanfattar en aning, så har vi alltså definierat fyra typklasser. Vi kan faktiskt göra dem ännu kortare. Så vi har en typklass additive, vi har en typklass negate, nej, sorry, add group. Vi har en typklass multiplicative.
Och vi har en multipklass mullgroup. Och jag nu skrev den där. Så. Orsaken att samlar ihop de här är att kunna se lite grann att det finns en viss symmetri i den här strukturen. Så både de här utökningarna lägger till en unär operator som är invers. Och båda de andra har en nullär operator, nolla eller etta, och en binär operator. Så båda de här är faktiskt monoider. Så det här är en mer generell begreppet är monoid. Men här är det praktiskt att skilja isär dem, för då kan vi ha saker som har både addition och multiplikation med den notation vi är vana vid. Okej, så vi har fyra typklasser och på samma sätt så har vi också fyra instansdeklarationer. Jag kommer inte samla ihop dem här och nu. Frågor så här långt?